Hi again. Nu ska jag göra en film om att jag ska få 100 miljoner om jag gör den här filmen, säger en mantis. Och då gör jag väl en film om att jag ska få 100 miljoner inom 12 timmar. Vilket inte är så sannolikt, men varför inte? Man kan ju alltid försöka. De la ju upp 15 miljoner i mitt namn på HSBC bank med personuppgifter och BIC-nummer och allting rätt. Förutom att de inte skickade mig något lösenord bara förstås. Jag vet inte. De här är som sagt var inte riktigt som vi. Och nakna män i 50-årsåldern verkar vara någonting som de gillar. Sannolikt så är det de som har spritt nakenbilder på mig. För att få igång hela den här cirkusen. Och nu såg jag att det var nya bilder ute. Och gjorde jag den här filmen om att jag skulle få 100 miljoner inom 12 timmar. Så skulle de ta bort dem. Vilket jag nu hoppas att de gör. Liksom en film som är med en låt. Där de är ganska elaka också. Vad det gäller sexualitet och lite så. Eftersom jag försöker att plädera för ett holistiskt perspektiv där vi faktiskt gör mer saker än försöker komma åt en mer jämställd sexualitet. Där jag har lite idéer om camsex och så. Men det är bara det de fokuserar i den här låten. Och jag tror redan människorna på planeten jorden har bestämt sig vad de tycker om mig. Så att nu blir det ju ännu värre med de här ytterligare aktionerna från Mantis. Jag hoppas dock att de håller sina löften, men jag räknar inte med det.